Hej och välkommen till guidad tur med Vacke och Jarl. Jag är Vacke och idag är vi i min källare. Vi ska visa källartoaletten i huset idag och den är precis bakom mig här. Så, för att göra det kort, vi öppnar. Och här är toaletten. Den är ju använd som vi ser. Den har lite färgspill och ser ut som av något slag. Och flagnad färg lite överallt. Man kan ju undra vad som skulle hända om man drog i spakarna där på viken. Men nu till det stora testet. Vad fan är det där? Vad i helvete är det som är på väggen? Ja, det vet vi inte. Men det här kanske kan förklara. Titta bara. Det är prima toavatten. Och som vi ser den där rengöringsgrejen verkar ju ha suttit där ett tag. Och jag känner att det luktar. Så jag får dörra det hur det är här idag. Så ses vi någon gång. Ja. Det var allt för idag. Hej då.